fjäder, ska jag säga. Jävla bra den här skivan, för här kan man göra åkningar på armbågarna. Skitbra! Ja. Tänk på allt. Nästa hinderbredd är samma! Kristina Nilsson gör sig färdig. Det är lurigt att du tar de där konerna där, alltså. Mm. Det är lite brusigt. Oj. Tappade jag bort testet. Simmar bild. Tappade bort testet. Då ser vi. Där går Charlotte i mål. På